Tjenare Ola! Tjena! Ja, det blir lite lustigt för nu har vi redan pratat en stund här innan. För jag har varit inne och kollat dina Dirac Art-inställningar. Men Ola från Göteborg, Västra Frölunda, och jag bara skrev upp, jag satt och räknade här. Du har ett Dolby Atmos 9.4.4 system som det är just. Stämmer det. Ja. Sen så pratar vi om, det kommer på en sub till här nu och det ska stacka 2 subbar och sådär. Men det officiella är 9.4.4 system. Stämmer bra. Och jag var just där för några månader sedan och med mina fina mätgrejer och då gjorde vi en Dirac Base Control mätning. Det är ju roligt med din hemmabio för du har ju en lite udda setup. Som du själv skrev, en salig blandning av grejer. Och det är ju då för tittarna här så har du fina Larsen-högtalare. Det var det. Ja, som left-right, en centerhögtalare och så har du front-wide, också är Larsen lite mindre. Du har, är det modell 9 som du har där? Frontarna är ju toppmodellen, de är ju modell 9. Ja. Och sen är det 8 som har jag som front wide numera. Och sen är det ju även Carlson OA51, det är ju surrounder som jag har sparat sedan 80-talet. En gammal klassiker, det är inte så Jajamän. Nej, tyckte det var synd att slänga dem. Ja, och back surround? Det är Larsen 6. Så du har 6, 8 och 9 modeller. Ja, för er intresserade här. Och sen så är det XTZ-högtalare som Atmos, 4 stycken. Och sen så har du en blandning av subbar som just nu är... Det är 3 stycken Velodyne. Det är 2 10 och sen är en 12 och sen är det en REL 15-tummare, en 1510. Och så har jag även en 5:e sub som är en REL sub 12. Och du har en Marantz Cinema 30-processor, lite externa slutsteg. Och sen för den uppmärksamma så ser man ju bakom dig att det hänger inte bara en projektor utan 2 projektorer. Hur kommer detta sig? Nej, men jag hade ju min 4K-projektor, en Sony som jag har haft i 3 år. Och så var jag ju lite sugen på att öka upp ljusstyrkan lite med en laserprojektor. Så blev det tillfälligt, så jag tyckte inte det var inte lönt att sälja den gamla, utan den får gå lite mer YouTube, vi kör till serie och sånt. För den är ju lampbaserad då, så att ja, den får gå där. Sen när vi kör på den fina bilden så då åker den nya Sony på istället. Ja. Tillsammans med min inköpta MadVR, extern bildprocessor. Bra. Riktigt fin. Verkligen. Ja, så att det är ju ett väldigt påkostat system du har och bara sedan jag var där senast för några månader sedan så har det ju hänt grejer och jag brukar säga det att det är resan som är målet, eller hur? Ja, stämmer bara. Ja, det är ett pågående projekt hela tiden så det byts ut och det läggs till akustikreglering och så att det är ett pågående projekt. Ja, men akustikregleringen, den har du definitivt ändrat sedan jag var hos dig. Du frågade mig om tips och så gav jag lite tips. Och sen är det vad man hittar bra pris på sådär och vad man känner för att köpa in. Men du har ju, sen jag var hos dig så har du gjort det mycket mer symmetriskt. Det var som ett lapptäcke av olika grejer. Och nu känns det som mycket mer symmetriskt och genomtänkt. Och man ser där ovanför dig att du har diffusorer i taket. Vilken skillnad tycker du det har gjort med diffusorer? Nej, men jag satte ju de 3D-diffuserna i bak och fyllde på i taket. Så det känns ju som att taket blir lite högre. Det blir en större bubbla, helt enkelt. Det är ett av mina tips som jag brukar ge sådär, att sätt diffusorer ovanför där ni sitter. Liksom. Det gör speciellt ni som har kanske ett akustikinnetak med gärna 40 mm absorbenter och så här. Det
ta kontroll över allting, absolut, men kan också döda lite av känslan och storheten i ljudet, så att det hjälper väldigt bra, precis som du har gjort där också, ovanför där man sitter. För det skillnad, man sitter ju och pratar och sånt i soffan och man har någon på besök och sådär, och då får man lite stöd av de där diffusorerna som är runt omkring en. Så att jag tyckte det ser riktigt bra ut. Och när jag kom på besök så jag tyckte det var lite kul, för man känner in, man lyssnar på vad den jag är hos har lyckats med. Och jag kommer ihåg det som igår, att jag tyckte du hade lyckats riktigt bra med din kalibrering som du hade redan. Verkligen. Jag hörde att du hade suttit och jobbat dig och läst igenom och kollat på YouTube-videos och sådär. Och sen kopplade jag upp min mätmikrofon och bara gjorde en kontrollmätning och kollade. Och jag minns att du reagerade på det ljudet jag fick till där. Ja, nej, men det var ju liksom för att alltså den stora skillnaden var ju egentligen, för jag gick ju från Odyssey i min gamla Marantz. Och sen har jag ju väntat på att jag vill ju ha Dirac på egentligen, men ja, det är en uppgradering. Och så också väntar jag på Dirac Art också naturligtvis. Men den var ju inte släppt då. Bara den jag gjorde med Base Control blev ju en otroligt stor skillnad. Med tanke på att mitt rum är begränsat och jag kan inte sätta basfällor. Så jag vill ju få kontroll på basen. De problem man har naturligtvis som finns i rummet. Så att det blev ju en jättestor skillnad. Och när du var här och kalibrerade så ja, det blev ett haksläpp. Kan man väl säga. Det tog ju 2 sekunder för mig att höra liksom, oj, det här var något helt annat. Ja, och det var kul att du märkte det direkt, för jag kommer ihåg att du tittade på mig bara, vad fan? Hur kunde det bli så här? Du har ju inte ens börjat att kalibrera, för jag bara satt upp min mätutrustning. Ja. Och det är ju så att om man tänker efter så blir ju aldrig ett kalibreringssystem eller egentligen ett mätsystem blir ju inte bättre, kan ju inte bli bättre än utrustningen. Då trollar man ju. Så att, och de allra flesta som gör kalibreringar hemma, de sitter ju då med, i bästa fall en U-mic 1 eller en U-mic 2. Och i annat fall, du kommer från Odyssey-världen. Och i bästa fall då med Odyssey så har man den här lilla mikrofonen man kopplar in på framsidan, och i värsta fall har man den gamla lilla mikrofonen och det här lilla mikrofonstativet av papp som man bygger upp som ser ut som en liten Tintin-raket. Tintin, månen, Turritur. Vad sa du? Och det är klart att när jag kommer med min mätmikrofon, den är ju jättefin och jag har ett jättefint ljudkort och mikrofonförstärkare till den. Men det var roligt att du uppfattade den skillnaden direkt där, och det gjorde jag också. Jag bara okej. Ja, men sen var jag ju hos dig hela dagen där och vi jobbade på ditt system och fixade och donade lite med högtalarna och subbasarna och sådär. Och då hade vi bara, detta är ju några månader sedan, då hade vi bara tillgång till Dirac Base Control, men vi fick ju till det väldigt, väldigt bra. Alltså vilka ljudbubblar det blev. Ja, det går inte att förklara. Alltså men jag trodde inte det var möjligt med sån förändring i hela karaktären. Alltså, vi fick ju ordning på basen och då öppnade jag upp sig så mycket detaljer som jag inte... Alltså, vi körde ju lite olika klipp där, men alltså, det var ju karaktärer på skjutvapen. Det var helt annat ljud. Det går inte att förklara. Helt annan karaktär helt enkelt. Ja, och sen var det också kul att, för man vet aldrig riktigt med Dirac och i en hemmabio-setup sådär hur bra man kan få till musiken. Men det blev ju riktigt, riktigt bra. Och det är klart att det beror ju också på att du har jättefina hifi-högtalare i stort sett som du kör som hemmabio-setup. Ja, nej men det är ju så alltså hela den här, rummen är ju fulla av de här kompromisserna och mina fronthögtalare står ju alltså på absolut sämsta plats man kan stå. Men det var ju den kompromiss jag fick göra, för jag ville ju ha en stor duk. Och jag hade inte plats för att köpa en duk där jag kunde ställa högtalarna bakom duken. Alltså de fick hamna i hörnorna helt enkelt. De är inte i klosan, men de är nästan. Och utifrån den fick vi ju jobba.
Och det blev ju en kompromiss, men kompromissen blev ju väldigt bra trots allt, för att det är ju inte den naturliga basen du får liksom, för den ska ju stå typ en halv meter fram och en halv meter inåt rummet, om man säger så. Ja, och som sagt, nej, precis, så att du har ju liksom en vanlig duk, en vanlig vit duk som inte är ljudtransparent, så att högtalaren är ju utanför den och centern är ju under duken då. Placerad. Och där tycker jag också var intressant hur vi lyckades, för centern jobbade vi en del på, hur vi lyckades att få den att försvinna faktiskt. För den byggde ihop sig väldigt fint med vänster-höger högtalarna där. Ja, men definitivt. Alltså du gjorde ju något knep med den här kurvan du lyfte liksom upp hela frontbilden, kan man väl säga, eller frontljudet då. För att centern kom ju upp liksom en bra bit upp. Så att det låter ju inte som att den kommer från centern, utan en bit upp på duken, och det gör ju stor skillnad. Ja. Och det var jättekul. Och man vet aldrig hur långt man når där. Det är liksom en kombination av högtalarna och spridningen, hur de sprider, kalibreringssystemet, rumsakustiken. Så att, nej men vi hade ju en kanondag där. Det blev ju väldigt, väldigt bra resultat, och vi satt och tittade på lite filmklipp och vi lyssnade på lite Dolby Atmos musik och sådär. Och det är fortfarande väldigt få hemmabiofantaster tror jag, som verkligen har upplevt riktigt bra atmosmusik, atmosmixad musik, förutom det de liksom upplever i filmer utan att tänka på det. Och det blev ju kolossalt bra. Och sen dess så har ju då Dirac rullat ut Dirac Art till alla er Denon och Marantz ägare och Arkham också. Och det har du börjat laborera med, och innan vi startade den här videosnacket så satt ju du och jag en stund och så gick vi igenom din setup, och du hade ju också läst på, det märkte jag ju, så du hade ju gjort de flesta inställningarna som jag har lärt mig och erfarenhet som jag har haft nu av att kalibrera, och också bara sitta och läsa på. Det är ju ett nytt system och högtalarna jobbar med varandra på ett annat sätt än vad de gjorde innan. Med Dirac Bass Control så jobbade subbasarna med varandra, absolut. Och det blev jättebra, verkligen. Och blev bättre efterhand också. Jag var inte så glad i Dirac Bass Control när den kom, men det rättade Dirac till. Och Dirac Art är ju för alla er där ute som funderar på, och om ni kanske har som Ola en Marantz Cinema-burk, eller en Denon-burk som går att uppgradera. Vad säger du till dem, Ola? Är det värt att lägga de där 6, 7, 8 tusen eller vad det kan vara? Ja, absolut. Ja, men det är ju en kostnad, är det ju, men det är liksom, du kan ju aldrig uppgradera ljudet med någon hårdvara på det sättet. Det är liksom, du tar det till en helt ny nivå och liksom. Ja. Nej men verkligen, och jag känner samma sak, och just du som har så pass många subbasar också, så du verkligen kan få den här subbasdistributionen i hela rummet. Det hade du redan med Dirac Bass Control, verkligen. Helt annan grej än Odyssey kan uppnå liksom. Och sen då med Dirac Art där man även får att högtalarna hjälper varandra upp till, och subbasarna upp till 150 Hz. Och sen är det massa inställningar. Och jag tycker att grundinställningen som Dirac kommer med där, det är bara full ställ på allting. Den är helt off. Man måste in och peta i inställningarna. Och det är ingen raketvetenskap, men man får vara lite metodiskt, och som du gillar ju att sitta och pilla. Och med Dirac Arten, antingen så, det är mitt råd, så antingen ta dit mig eller någon annan och fixa det. Och vill man som du sitta och pilla själv, ja men då får man titta på YouTube-videos, läsa inlägg på Reddit och liksom hitta de här gold nuggetsarna med olika inställningar som folk gör. Men ni som tittar då, som funderar på Dirac Art eller kör Dirac Art själva, så det som Ola och jag har gjort nästan likadant med Dirac Arten, det är ju de grundläggande sakerna, att centerkanalen, när man slår på Dirac Arten då skickar den på Dirac Art kalibrering, justering på allt, och centerhögtalaren
Den ska inte stödja någon annan högtalare. Centerhögtalaren är golden, det är systemets viktigaste högtalare för att det är där historien berättas, tycker jag. Sen kommer subbasarna för att skapa känslan och sen så kommer resten liksom. Så att det viktiga är att slå av Dirac-arten på centerhögtalaren och sen då så ska liksom höger-vänster ska hjälpa centerhögtalaren, subbasarna ska hjälpa centerhögtalaren och sen är det lite andra saker med fronthögtalarna ska hjälpa varandra lite grann och sådär. Och så jobbar man sig runt i hela systemet och sen får man bara spara inställningarna och lyssna. Och du har ju fördelen, eftersom du har en så pass fin Marantzburg så kan ju du spara rätt många inställningar och som du enkelt kan prova mellan. Så är det bara att testa sig fram och du fick ju till bra resultat även på musiken, sa du. Absolut. Vad gjorde du för justeringar då på Dirac-arten? Nej, men jag tog ju den. Du hade gjort ett musikpreset förra gången du var här. Så jag tog ju det filtret och sen gjorde jag lite små justeringar. Jag hade ganska låg, frontarna stöttade varandra ganska lågt. Sen var det bara att köra filtret. Köra kalkyleringen. Så det var inte så mycket du behövde göra egentligen. För den som redan var klar. Så nu spelar vi musik med subbar då helt enkelt. Ja, men fan vad gött. Så då är det fronthögtalarna då när det är stereomusik och tillsammans med hela subbaspaketet helt enkelt. Ja. Och sen kan man ju gå in och ställa in hårdheten på hur mycket det ska supporta och vilken sorts bas du vill ha. Det kan man ju då göra med subbarna, hur de ska stötta sig själva. Så att det är bara alltså, testa, släng in filtret och så gör små justeringar så man förstår vad som gör vad. För gör man för mycket justeringar med alla program så vet du inte vad du gör egentligen. Och det är ju en liten det är ju en inlärningskurva. Och den kunde ju inte göra förut, så då är det mycket lättare att man testar små justeringar och så börjar man förstå programmet lite mer. Ja, men precis. Och att man är metodisk liksom. Och inte ändra för mycket grejer. Och att man kanske hittar några bra filmklipp, några bra musiksnuttar som man testar med hela tiden. Ja, men fasen vad spännande. Vad blir nästa uppgradering nu då? Ja, vi snackade om det lite. Nej, men det är alltså varje uppgradering blir ju väldigt kostsamt om man säger så. Alltså, vad är det värt liksom att lägga? Vilka pengar ska man lägga för att få den här lilla procenten extra varje steg? Den blir ju mer och mer kostsam. Om man säger så. Så att, nej men Art fungerar ju väldigt bra. Jag fick ju det jag ville med rummet, att jag vill ju få bort alla basproblem. Och det har ju lyckats bra med Art helt enkelt. Jag kan spela högre med att det är mindre störningar. Rummet spelar ju inte med på allt samma sätt. Det är ju tight, hård bas och det öppnar upp sig. Ja, jag kan inte säga så mycket mer. Nej men gött, och för er som inte har läst på Dirac Art så innebär det ju helt enkelt att högtalarna och subbasarna jobbar ihop med varandra. Som de även gjorde innan i Dirac Base Control. Sen så kopplar man på högtalarna runt omkring och beroende på hur djupt högtalarna kan spela och vilken dynamik de har beroende på hur starkt man lyssnar också. Så ju större högtalare man har, eller kraftfullare, desto mer kan de hjälpa varandra att skapa ett homogent basfält upp till 150 Hz helt enkelt. Efter 150 Hz så släpper vi på vanlig Dirac live-korrigering helt enkelt. Den har säkert också uppgraderats lite grann. Så att med Dirac Base Control, då var det basarna som jobbade ihop med varandra och man gjorde delningar och så till alla högtalare. Man kunde portionera ut basarna. Med Art så byggs allting ihop till ett homogent system och det märker man ju också där högtalare hjälper varandra. Och hur mycket de ska hjälpa varandra,
Det bestämmer man då i de här inställningarna vi har varit inne och tittat på. Jag får väl göra ingående videos på det här sen utifrån vad jag lär mig efterhand som jag är ute och kalibrerar hos kunder. Men det är riktigt häftigt. Och vad tycker du själv om skillnaden i basresponsen bara att gå ifrån Dirac Base Control till Dirac Art, du som ändå har 4 subbar, placerade 2 fram, 2 bak kan man säga. Vad känner du själv om skillnaden? Det var ju lika stor skillnad som att gå från Odyssey till Base Control skulle jag nästan vilja säga. Det kan vara svårt att jämföra, men ja, det är nästan lika stor skillnad. Och det är svårt att tro, för när du gjorde Base Control så blir det ju det blir en enorm skillnad. Och lika stor skillnad här helt enkelt. Det öppnar upp sig, ljudbubblan blir större. Känns som att basen slår ju hårdare på djupet också. Och så är det ju en ny bas man får vänja sig vid helt enkelt. För det kan ju lätt bli så att vad är den här gamla basen som jag tyckte var lite cool. Men det är ju inte rätt bas. Utan här blir ju en riktigt korrekt tight bas. Ja, du sa till mig innan, ibland alltså, det är nästan så jag blir lite rädd för att det liksom trycker. Ja, men så är det ju. Nej, men det har ju öppnat upp så mycket med alla de här problemen som har försvunnit. Så öppnar det ju upp och man kan bli lite chockad ibland. Det finns mycket kraft. Så, mycket mer än vad jag trodde. Ja. Men rummet är ju också inte så stort så du kan ju trycksätta rummet på ett annat sätt. Ja, ditt rum är, vi ska se, 3,6 gånger 5,3. Ja, precis. Ja. Och så takhöjd 2,60 eller något sånt där va? Jag tror det tog runt 2,50, 2,60. Ja. Lägenhetstakhöjd helt enkelt. Ja, exakt. Ja. Nej, men arten är häftig på det sättet också att det är inte bara att högtalarna hjälper varandra utan det är ju faktiskt att den hjälper till att ta ner efterklangtiden i rummet. Precis som du säger, du har inte möjlighet att placera ut basfällor på det sättet i ditt rum för du har ett ganska stort rack i ena hörnet och i andra hörnet är det en entré. Och sen fram till och där får det inte plats. Och faktum är att basfällor kan inte konkurrera på det sättet heller med aktiv akustikbehandling som det faktiskt blir med arten. Det måste jag säga. Och jag ser det i dina mätningar också. Om du hade gjort mätningar på det med och utan så kommer du förmodligen att se att efterklangtiden går ner lite grann i basen. Och det är jäkligt häftigt. De som klarar av att göra det är Dirac Art och Trinnov Waveforming som är en annan variant där också man kontrollerar basfältet på, dels så kontrollerar man basfältet på hur det strålar ut ifall man har tillräckligt många subbasar, men sen så har du subbasar som är dedikerade för att släcka ut bas i rummet. Det är skithäftigt. Med arten, Dirac Art så är det inbyggt så den känner av det själv och det är inga parametrar man har på det mer än att du ställer hur mycket de här olika högtalargrupperna ska supporta varandra då i upp till 150 Hz. Men min upplevelse är också att det blir, när man går ifrån Base Control som låter skitbra upp till Art så bara, alltså det blir sån storhet i basfältet. Det är skithäftigt. Rummet känns större liksom. Det är som du när du satte diffusorerna i taket där och det är som att man lyfter lite på locket. Man lyfter lite. Ja, det är precis så. Ja. Det är riktigt häftigt. Men du Ola, hur länge har du hållit på med hemmabio? Ja, hemmabio. Nej, men hifi-intresset kom väl när man var tonåring, 15 år och köpte sina högtalare så att, men sen har ju intresset kommit och gått och det här med hemmabio, det kom ju kanske vad kan det någon gång på 2000-talet så började ju hemmabio. Man kommer komma med de här receiverna och projektorerna köpte jag min första proje runt sekelskiftet där. Ja. Så och sen har det bara intresset fortsatt och det har väl gått lite upp och ner beroende på var man har bott och familjeförhållande och lite så här. Man har hängt på biobutik och lite så här och nu fick jag möjlighet att göra det här i mitt rum. Jag vände ju på hela rummet. Jag hade ju glaspartier som är mot balkongen då helt enkelt. Så jag tänkte, hur fasen ska jag få till det här? Men
kom vi på den idén att vi bygger en ram helt enkelt runt fönstren. Och fick hjälp av en kompis och då gjorde vi det. Ja. Och det blev ju väldigt, väldigt bra. Ja, det blir riktigt, riktigt bra. Du har verkligen tagit kontroll över det rummet. Visst, du har ett ljust tak fortfarande fram till, men det pratar vi om nu att du ska mörka ner det lite grann fram till. Så kommer du få ännu bättre bild än vad du har nu som är kanonbra. Man har ju liksom tillgång till den ytan man har och du har ju valt att liksom ta kontroll över det, måste jag säga. De allra flesta kanske bara möblerar runt utifrån det som man har, vilket är naturliga att göra. Ja. Ja. Nej, men naturligtvis, alltså man kan ju, bor man i en lägenhet så här, man ska ju leva i ett vardagsrum, men jag gjorde inte så mycket. Jag satt och kollade på tv och liksom, fönstren var inte så jätteviktiga. Så att jag kan lika väl ha en filmduk där helt enkelt. Ja, är man hemma biomumrik då är inte fönster viktigt. Nej, men alltså drömmen är väl kanske, jag menar det är klart att ett hus med ett eget rum och bygga från grunden, det är ju naturligtvis det man vill. Men nu får man ju ta det för man har det och det går att få till det väldigt bra. Ja, det måste... Nu har jag ingen att kompromissa med så helt enkelt, så att då gör jag det jag känner för. Ja, gött. Ja, nej, men du har lyckats riktigt bra, det måste jag säga. Och kul att du har uppgraderat till Dirac Art. Det ska bli roligt att komma hem till dig igen i Göteborg och lyssna hur det låter. Så stort tack Ola för att jag fick ta det här samtalet med dig och jättekul att varit hemma hos dig och upplevt dina härliga Larsson Karlsson högtalare. Och lycka till med framtida uppgraderingar och du vet att du har mig som bollplank om du har några funderingar kring någonting så är det bara att slå mig en signal. Absolut. Ha det gott! Detsamma. Tack, hej! Hej. Ola, vilken skön kille alltså, som hela tiden håller på och uppgraderar bit för bit, fixar lite med rumsakustiken, uppgraderar till Dirac Art, stoppa på en subbas extra. Allt för att hela tiden ta resan framåt mot ljudets nirvana, om man vill säga så. Och om du tyckte att vårat samtal var intressant, glöm inte att ge denna videon en tumme upp, prenumerera gärna, jag behöver alla prenumeranter jag kan få. Och om du har några tips på exempelvis Dirac Art eller hur du kalibrerar din hemmabio, ja men skriv en kommentar här nere. Och vill du komma i kontakt med mig så når du mig på freddan@ninjasound.se. Du har också min hemsida www.ninjasound.se. Och du, lycka till med hemmabion!